Kamera skygger direkt. Möss, ska vi ta blod? Här är min nån som kamerablyg. Och så nån som inte är kamerablyg. Möss, ska vi ta? Tänk på hur du fångar dig. Jag vill verkligen att vi kan få dra av för pengar när vi bara skryter den här ställningen. Teknik, leg action, body action, hip action. Dermot Clemenger. Opta! Äntligen! Hur länge har du väntat? Oh my god. Nej men nu är jag redo. Jag är så redo som jag kan bli. Okej? Nu håller vi på att fixa på er lite. Kan du tänka på på mig? Eller vi kan säga när vi är lite snyggare. Jag ser så skit. Vi ser, jag och Alma ska säga grejer så när vi är lite snyggare. Räkna 1, 2 så börjar du filma på 3. Vänta din jävla fokus. Okej. Okay. Vänta din jävla fokus. Här, det är den här man trycker på. Det är jag som Matti. Och det är jag som Alma. Vi vill bara säga att vi kommer starta en mukbang-kanal! Subway, pizza, thai. Vad ni vill, ni får ju välja. Like och subscribe både den här videon och vår kanal. Instagram! Gör ett montage när jag så här ler med alla. Montage med så här slow motion med musik när jag ler med alla. Alltså.
Vi är jättetaggade. Vad ska du skriva med fingrarna? Jag vet inte, jag funderar på pasta och sallad. Jag funderar på andas. Kom in. Jag och Matti. Ja. Vi är snygga, ska vi säga. I was busy thinking about boys. Boys. Ni är ganska snygga. Atti! Hej, hej! Hej, är du taggad? Ja, jätte. Vad ska du skriva mellan fingrarna? Jag kom på. Sushi. Jag ser den redan! Man är inte en vacker individ. Ser man ut så där? Come on!
gånger blinkar.